varm. Hej, välkommen. Tack. Vi har en döende patient här. Oj. Vad har hon för någon slags sjukdom? Jag vet inte. Hon har väldigt hög feber. Jag vet inte vad det är. Ja, hon är varm. Hej, jag har hittat en skadad människa av blod på gärningsplatsen och jag antar att det är från gärningsmannen. Ja. Okej. Okay. Hej. Hej, jag har löst problemet nu. Jag tror att vi kan rädda alla patienter. Ja. Ja, okej. Okay. Hej. Mår du bättre? Jag har en plan. Vadå? Vad är det? Det är en jättebra plan! Wow, nu kör vi! Woo!